Under bandvagnstraverserna undersöktes en lång rad antarktiska förhållanden. Men det finns också forskare som vill undersöka något som inte alls har med Antarktis att göra, men ändå forskar just där. Närmare bestämt på självaste Sydpolen och använder inlandsisen som sitt forskningsinstrument. En sån forskare är Per-Olof Hult. Isen vid Sydpolen är ungefär nästan 3 km tjock och den är väldigt, väldigt klar. Och det vi är intresserade av, det har en stor volym som är väldigt, väldigt klar, där vi kan se ljus från partiklar från rymden som kolliderar med den här volymen. Och anledningen till Sydpolen är det att där finns det en bas, Amundsens skottbasen, som är ett åretruntbas. Så där finns all logistik man behöver. Det finns ström, det finns mat, transporter. Så därför blev det just vid själva Sydpolen vi hamnade. Det som Per-Olof Hult och hans svenska och amerikanska kollegor använder isen till är att detektera neutriner. Svårfångade partiklar som i enorma mängder ständigt flödar rakt genom jorden. De flesta neutrinerna passerar utan att påverkas, men några få reagerar och bildar myoner som sänder ut ljus. I den klara isen vid Sydpolen kan ljuset upptäckas av ljusdetektorer som fungerar som omvända lampor. När de utsätts för ljus så skickar de iväg en elektrisk signal. Ljusdetektorerna, just en sån som Per-Olof Hult står och håller i när ni strax ser honom igen, har forskarna placerat i långa pärlband i 2,5 kilometer djupa borrhål borrade i isen med hjälp av varmvatten. Allt som allt ska 86 stycken hål med 60 detektorer i varje borras. När myonerna passerar det jättelika isinstrumentet, som kallas Ice Cube, kan man bland annat se vilken riktning de har. Och är man professor i experimentell astropartikelfysik så kan man använda den informationen till att lära sig mer om exempelvis svarta hål i rymden. Ja, vi utnyttjar ju de fantastiska egenskaperna i Antarktis för att utforska rymden, det är riktigt. Och det universum vi lever i, alltså, vad den mörka materien består av, är en annan del i hela. Men det är klart, när man är där nere, då blir man ju fascinerad av Antarktis själv. Vi kommer ner, vi flyger ifrån Christchurch i Nya Zeeland ner till en bas som heter McMurdo som ligger vid kusten. Det ligger på en ö alldeles vid fastlandet på Antarktis. Och där är den största basen på Antarktis, och där är det forskare från alla discipliner som är där. Så man träffar ju folk som är specialister på sela, på vulkaner, på pingviner och så vidare. Så de pratar man med, så man lär sig en hel del. Och det är väldigt fascinerande att jobba där nere. Så det är väldigt privilegierat att kunna vara där nere. Och när vi började då så var det väl ett fåtal svenskar som var nere på Sydpolen. Nu är vi ungefär nästan närmare 10-tal svenskar varje år som åker ner. Hur får man då tag på personal som ska arbeta med Ice Cube på Sydpolen? Som bland annat ska borra flera kilometer djupa hål i isen och sänka ner detektorer på långa kablar. Ja, jobbet är ganska attraktivt. Så efter att fått in alldeles för många ansökningar första gången när man affischerade ut budskapet "En unik möjlighet att komma till Sydpolen" på några universitet och högskolor, så har man gått över till ganska diskreta små annonser. Och de människor man söker är inte några hårdhudade tuffingar, utan snarare människor med en positiv smittande attityd, god samarbetsförmåga, uppfinningsrikedom och som är duktiga på att laga och fixa. Och så ska de inte ha anlag för lappsjuka. Att man är isolerad där nere. Och speciellt i början då när man hade kommunikationen till Polen inte var speciellt bra. Så man måste kunna sitta där nere och vänta på ett flyg som inte kan komma på grund av dåligt väder ett par veckor utan att bli för noja. Och kunna samarbeta med andra, vara positiva och märka om den får upp stämningen i gruppen och så vidare. Så att det är väldigt viktigt. Sen gärna, ska man gärna ha en trasig bil också som man har på mecka med. Som är bra med tekniska grejer. Det här med att kunna varmvattenborrning är inte så viktigt, men kranar och rör och sånt är väldigt bra. Hydraulik. Så det är praktiska erfarenheter som är bra. Men vi har haft ganska mycket teoretiska personer nere också som har fungerat bra. Sven Lidström är en av dem som sökte jobbet som borrare på Amundsens skottbasen på Sydpolen. Han blev först uttagen som reserv. Men efter att den som egentligen skulle åka dragit sig ur
så fick Sven chansen. Och nu tillhör han de som har allra mest erfarenhet av jobbet och varit nere många gånger och arbetat på Sydpolen. Han är också en av två svenskar som någonsin har övervintrat på Sydpolen. Det var när han arbetade med Ice Cube under en lång period mellan oktober 2006 och februari 2008. Och efter det vet han vad som krävs för att hålla humöret uppe under 8 månader av total vinterisolering och med temperaturer ner mot minus 70 grader. Det viktiga är att hålla igång när man är där, så man hjälper sig till att jobba. Det ser man också som ballar ur lite. Det är för att de inte kan motivera sig att hålla igång. Så att antingen ser man till att ha mycket att göra på jobbet och det går lite upp och ner. Eller också har man andra aktiviteter. Så vi var ett par stycken som hade massa sidoaktiviteter som höll oss igång hela tiden. Vad var det för aktiviteter? Ut och åkte skidor, ut och kampade, kolla filmer. Mycket gym, det var gym där, så hade tävlingar. Men det var viktigt att hålla igång. Fotade väldigt mycket, eller väldigt mycket faktiskt. Under 6 månader visar sig inte solen på Sydpolen. Det är kolmörkt dygnet runt och de cirka 50 personerna från 7 olika nationer som arbetar i skift får lätt en helt störd dygnsrytm. Sven berättar att han ibland sov i 16 timmar och vaknade trött och ibland bara 3 men vaknade pigg. Men Sven menar att livet på basen på många sätt var gott, tryggt och bekymmerslöst och att något av det svåraste med uppdraget faktiskt var att återanpassa sig till den vanliga världen efter 1 år och några månader vid Sydpolen. Det är det svåraste nästan. Svåraste att se massa nya människor som man inte känner. Där nere känner man ju alla otroligt bra. Efter en vinter så är man väldigt tajt med alla man har övervintrat med. Känner man väldigt bra. Så dyker man upp i en stad eller en by som är folk som man inte känner. Och man behöver oroa sig för saker. Där nere är det allt ordnat. Vi får ju mat och vi har ju jobb och håller oss fullt sysselsatta. Sen kommer man hem och ska man gå och handla. Och jag gick på restaurang på Nya Zeeland och glömde bort att betala. Så det är ju väldigt pinsamt att man bara går därifrån. Så att det är nog svårare. Svårare när jag vet inte att komma tillbaka. Den första svenska kvinnan på Sydpolen var Cecilia Hed Malmström från Vilhelmina. Hon jobbade som tekniker i Amanda-projektet, föregångaren till Ice Cube, under den första borrsäsongen 1993-94. Och faktiskt var den andra svenska kvinnan på Sydpolen också en Amanda-tekniker från Vilhelmina, nämligen Anna Lilja, som blev inspirerad av sin föregångare. Cecilia, hon kom ifrån Vilhelmina och var och pratade på min skola när jag gick i gymnasiet. Så det var på så sätt jag fick reda på att man kunde åka till Sydpolen utan att vara en professor eller någon forskare. Så det var kanske egentligen slumpen att jag var intresserad och att hon kom och pratade och jag fick reda på det där. Men sen är vi ju vintertåliga och gillar snö, så att det är väl en bra förutsättning. Även om Anna Lilja nu är meteorolog och jobbar med klimatforskning så innebar vistelsen på Sydpolen början på en flera säsonger lång karriär som isborrare. Ja, när jag väl kom ner dit så skapade man ju en hel del kontakter och vi jobbar ju för ett, bland annat för ett amerikanskt
företag som heter Paiko. Och genom dem så fick jag ju kontakt att åka till Grönland också. Så i slutändan blev det väl 6 expeditioner. 3 till Antarktis, 2 till Grönland och så 1 till Tibet också och borra is.